Hallå, hallå. Hoppas allt är bra. Här går jag på en promenad vid Mälarens strand. Helt fantastiskt. Hoppas du har hört nya plattan Be Calm, Be Silent. Den finns på alla digitala plattformar. Finns även att beställa som CD på Talking Music. Får gärna tycka till om låtarna. Gillar du det får du gärna dela. Då blir jag jätteglad. Allt gott till er. Vi ses och hörs. Hej då.